Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video. Den här gången har vi för första gången på länge en FIFA-video. Och det är någonting som jag kommer att prioritera i framtiden, där jag mer ser Fortnite som något extra material. Det här är fortfarande en FIFA-kanal i grunden, även om jag har varit slarvig med det helt enkelt. Det finns en grej som jag skulle dock vilja ta upp innan vi börjar dagens video. Det är kring mina streams. Och det handlar om donationerna kring de här streamsen. För tänk efter innan ni skickar en donation, för att det är pengar som, framförallt när det är höga summor, försök att tänka efter att inte skicka för mycket eller liknande. Jag uppskattar det enormt när jag får varenda liten krona liksom, men alltså, skicka inte för stora summor helt enkelt. Skicka bara det som ni är ekonomiskt klarar av att hantera. För att det hände en situation förra veckan där jag fick ett samtal bara klockan 11 på en lördagkväll. Bara det är helt sjukt. Och det blir i princip hotad att skicka tillbaka pengarna utav en mamma. Och tänk efter, för att det kan gå riktigt, riktigt, riktigt illa om det går ur styr helt enkelt. Så, inte dagens video. Dagens video kommer att handla om skillnaderna mellan FIFA 17 och FIFA 18. Och är verkligen FIFA 18 ett bättre spel? För att jag känner att under tiden som EA Sports har producerat nya FIFAs, det här är FIFA 17 gameplay by the way, när EA Sports har producerat nya spel så har det alltid varit att man har sett fram emot det. Och att det nya spelet alltid kommer vara bättre. Men det här är fan första gången på ett tag som jag känner så här: nej, det förra spelet var bättre. Alltså jag känner FIFA 08 var bättre än 09 och FIFA 10 var bättre än 11. Men det är de enda gångerna jag har känt så här, men det gamla spelet var nog bättre. Och så känner jag kring FIFA 17. Jag satte mig igår faktiskt och spelade in det här. Satt och spelade bara en säsongsmatch på FIFA 17. Och som ni kanske ser så är jag inte världsbäst på det här, eftersom att det är så pass annorlunda. Och man spelar ju lite med alltså FIFA 18 tänk när man spelar. Men de största skillnaderna är ju att när man tar bollen, och det här tyckte jag inte när jag spelade FIFA 17, att när man tar bollen då liksom lutar sig försvararen och så slår den åt ett håll så att den kommer åt ditt håll. Att det blir en bra brytning. Det kan ju vara för att jag spelar med gudomligt bra spelare såklart, men det är ändå någonting som jag har tänkt på. Och jag tyckte faktiskt att det var jäkligt, jäkligt kul. Det var skoj att spela FIFA 17. Alltså till skillnad från 18. Jag skulle lätt kunna sätta mig och bara spela det, för att jag tycker att det är kul. Nu kanske det inte är så aktuellt längre. Det görs ju inga squad builders eller något liknande. Och det var typ så 40 000 kort på marknaden. Men det är ändå ett spel som jag, när jag spelar så bara, ja men det här är ett bra spel. Det är inte perfekt, det är inte fantastiskt, det är inte det bästa FIFA någonsin, men det är ett bra tv-spel. Och så har jag inte känt i år på FIFA 18. Jag tycker inte att det är kul att spela årets spel. Och det är därför som det inte kommer upp lika mycket content längre kring FIFA. För att jag tycker inte att det är speciellt kul att spela helt enkelt. Och vad kan det grundas i? Jag tycker att det har blivit mycket mer random. Och jag förstår det, som jag tog upp i min video där, så att jag slutade med FIFA. Så ja, alltså det är väldigt random. Och jag förstår att de måste sälja spel och liknande, men jag ska ändå försöka jobba in content på FIFA. Det här just att jag spelar med kändisar och sånt där, det är någonting som jag gärna undviker att göra vidare just på FIFA 18. För jag känner att det här blir inte en tillräckligt bra video. Det blir inte en tillräckligt intressant video. Det är för att själva gameplayet är inte tillräckligt bra för att använda helt enkelt. Så att det är fortfarande inne på FIFA 17 gameplay. Och ni kan notera hur mycket mer flytande gameplayet är. Det är mycket mer smooth. Ni ser att det laggar i och för sig lite här. Jag mötte en laggig ryss, jag hade inte så mycket val. Inte jättemånga som spelar Division 1 på FIFA 17 längre direkt. Men mycket mer flytande. Känns som man hade mer kontroll över spelarna. De tar smarta löp och det är lättare att försvara sig. Och inte så här noobigt lättare, utan de tar bara inte efterblivna beslut. En sak som jag dock gillar med FIFA 18 kontra FIFA 17 är att Pro Clubs är betydligt bättre på FIFA 18. På FIFA 17 så var det parkera bussen så inlägg på en lång jäkla spelare. Men Pro Clubs på FIFA 18, det är någonting som jag njuter av, som jag tycker är jävligt jävligt kul. Och framförallt med gifflarna, att spela med dem, för det är fruktansvärt kul. Det är bland det roliga som finns, framförallt att spela competitive. Jag kommer inte att delta i Tropsy Masters, därför att jag känner så här att jag tycker inte att det är kul. Jag tror inte att jag har tillräckligt bra lag för att kunna gå långt om man jämför sig med de andra som är liksom contenders till att vinna.
Så att jag kommer fokusera på att försöka göra videos självklart på FIFA 18. Men det kommer att... det är svårt för mig att hitta på någonting, för att jag tycker inte det är kul och det blir inte speciellt kreativ heller. Och det är ju det liksom, spelarna känns ju som att de springer runt på is, precis. Det är så långsam acceleration i allting, det känns, vilket gör att man inte känner att man har kontroll. Hur många gånger har ni inte känt så här en djuplös boll och anfallaren springer i 110 och din försvarare typ står still, låter bollen gå rakt förbi eller vad som helst liksom. Men som sagt, Pro Clubs är någonting som jag kommer fortsätta och kanske streama. Även om jag vet att Fortnite är väldigt, väldigt populärt just nu, så kommer jag... Jag vill inte göra en andra kanal, för att jag känner att jag är en FIFA-spelare i grunden. Men framförallt så är jag. Och jag har alltid spelat andra spel. Och även om jag inte försöker komma att lägga upp mycket content från de spelen, så är jag liksom... Jag är inte Lucasinho FIFA-proffset, utan jag är jag, om ni förstår vad jag menar. Så att det kommer vara någonting som jag kommer lägga upp extra, men jag kommer även behålla fokus, för jag vill fortfarande att de som kollar på mig inser att FIFA är liksom min grund. Och är du inte fotbollsintresserad, ja, då kanske inte jag är någonting för dig när det gäller YouTube. Men ja, helt enkelt. Så det är väl det jag i princip vill ha sagt. Sen tycker jag som sagt att det är kul att spela någon match då och då. Jag åker på turneringar, jag deltar gärna i turneringar, lite mindre turneringar åtminstone. Men jag känner bara att är jag med Tropsy Monsters så blir det inga... Det blir inte något bra resultat, alltså det är bara slöseri på tid för mig. Och när FIFA 17 kommer, eller FIFA 19 såklart, FIFA 17 har ju kommit för ett bra tag sedan. Men när FIFA 19 kommer så kommer jag komma tillbaks starkare. Jag kan behöva ett litet mentalt break från att tävla. Det är rätt skönt faktiskt att komma tillbaks ännu mer taggad på att spela FIFA och tävla i det. För jag tycker förfarande att det är skitkul att tävla. Jag spelade en 2-mot-2 turnering i Uppsala förra helgen. Den var... Det är en rätt kul historia. Jag... Eller det var 24 lag där, man spelade 2-mot-2. Det var en kille, eller en bekant till mig, som sa så här: ja, men jag skulle vilja spela den här turneringen, vill du spela med mig? Jag bara, ja, men sure, vi kör liksom. Och 24 lag, vi fick välja lag som 19:e plats. Och det är head to head, det är inte alltid med team. Och vi fick ta Inter, vi fick möta så här Bayern och alltså bra lag liksom. Vi lyckades dock vinna den turneringen, så det var jävligt, jävligt kul. Nu på lördag ska jag faktiskt spela en 2-mot-2 turnering till med Rallygnaget här i Stockholm. Jag vet inte exakt var, de har inte gett oss info ännu kring just den turneringen. Men den kommer att bli riktigt, riktigt fet, känner jag själv. Och det ska bli jävligt, jävligt kul att spela den. Och 2-2 är ju inte lika seriöst heller. Även om det handlar om pengar så är det inte lika, lika seriöst. Och inte lika stor press, helt enkelt. Även om jag känner nu att det finns väl två spelare i Sverige med samma erfarenhet eller liknande erfarenhet, det vill jag och Ivan. Vi har ju rest runt mycket och tävlat mycket, helt enkelt, på olika events runt om hela världen i princip. Så att det är jätte, jättekul att spela de här turneringarna. Jag skulle ljuga om jag säger att jag inte blir nervös i turneringar och sånt där. För att liksom, säg att du... Även om jag har väldigt stor självförtroende, typ som när jag vann Nordic Champion på FIFA 17. Så när man sätter sig i den där stolen, jag ser Simme rakt framför mig liksom, och jag bara, men vi spelar om 35 papp eller 30 000 kronor. Han hade ju vunnit, eller tvåan vann ju 30 000 och vinnaren 60 000 i en FIFA-match. Det är klart att man blir nervös, men det är okej att vara nervös i många situationer. Samma gäller ju skolan eller livet i allmänhet. Men jag känner ändå att jag har det lugnet och den erfarenheten att jag kan fokusera på annat än mina känslor i pressade situationer. Och framförallt i FIFA-sammanhang, jag vet att om jag hamnar i underläge så är det rätt lugnt, för jag gör det rätt ofta liksom, i FUT Champions och sånt där. Men jag vänder ju det, för att sådana saker händer, man kommer hamna i underläge i många situationer. Och det gäller även i livet såklart, att man ska försöka vända de situationer, fokusera på vad kan jag göra för att förbättra den här situationen eller vad som helst. Next up på min kanal, jag jobbar stenhårt för att få igång min house tour / setup tour. Och den kommer komma upp inom en vecka i alla fall. Kommer den komma upp. Det handlar ju mest om att jag har varit lite sjuk, sen har jag varit lite lat, sen har jag haft lite annat för mig, helt enkelt. Men nu är jag tillbaka och ska försöka publicera minst en 3-4 videos i veckan i alla fall. Och uppskattar såklart alla era tips på vad det kan vara för typer av videos som jag brister lite i kreativitet just nu. Så tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att subba, ge en fet like, så hörs vi vidare. Ciao.